SMHI har gått ut och varnar för plötslig ishalka på sina håll. Leon, vilka områden är det som omfattas? Mm. Det är egentligen två områden. Och ikväll så gäller det ett område över södra Norrland då, i det här gulmarkerade fältet. En gul varning för plötslig ishalka. Och sen har vi även ett varningsområde som gäller stora delar av Svealand och Götaland med Gotland då, som gäller från midnatt då till imorgon förmiddag. Det är ganska omfattande ändå, ganska stora områden. Ja, det är ganska stora områden och det är för att vi har ett väldigt omfattande regnområde som ska passera österut nu över Skandinavien. Vi ser på en radarbild hur det idag redan har dragit in över stora delar av landet och vi ser här också att det faller rätt mycket över just södra Norrland. Och det här regnet kommer att falla på kalla vägbanor eller frysa på när det har fallit på vägbanorna. Och därför finns den här varningen då ikväll för södra Norrland. Men den upphör ungefär vid midnatt. Men gul varning ändå. Hur halt kan det bli? Hur yttrar det sig detta? Ishalka heter ju även blixthalka. Och det är när vägen redan är våt och den fryser på av minusgraderna. Och det är inget som man ser på bara vägar, alltså vägar som inte är snötäckta, så kan de se som vanliga ut. Helt svarta, men plötsligt så blir det halt. Och det kan också vara fläckvist. Så det kan vara så att man kommer från en plats eller ett vägområde där det inte är halt och helt plötsligt så blir det halt utan att man ser någon skillnad, någon kontrast alls. Så varsamhet i trafiken, och särskilt morgontrafiken då tänker jag på, för det här var till midnatt, men ner mot mittersta delen södra Sverige så var det ju precis. Vårt utgångsläge ikväll då är att det här regnet kommer att fortsätta vidare österut. Det kommer antagligen falla lite mer regn nu under natten och sen ser vi, det sker en uppklarning här över södra Sverige. Och detta innebär att värmen kommer att försvinna väldigt fort från vägytorna. Så därför har vi det här stora varningsområdet för från midnatt då till imorgon runt 9-10 tiden ungefär. Och temperaturmässigt sen då, när släpper detta så att säga? Det är bra att du nämner det, för även om det är plusgrader på termometern, alltså i luften, så kan det fortfarande vara minusgrader på marken. Aha. Så det, obs på det då, håll koll på vägytorna helt enkelt. Men sen så småningom så kommer ju vägarna antingen att torka upp eller att temperaturen kommer att stiga på vägytorna. Så fram till mitt på dagen så kan vi nog ganska lugna på att det har blivit bättre. Här slutar det då, kan man säga. Det kan man säga.